Varmt välkommen till Svenska kyrkan Hässelby. Denna webbgudstjänst spelas in under coronapandemin våren 2020, då vi inte kan träffas och fira gudstjänst som vanligt. Dagens kollekt är en församlingskollekt och går till ACT Svenska kyrkan. Detta är gudstjänsten för första söndagen efter trefaldighet. Vi tänder barnens ljus och ber. Vi ber för barnen och ungdomarna i Hässelby och hela världen. Kristus, du som är vår vän, låt oss komma ihåg att du alltid är med oss och att du är det ljus som lyser upp i mörkret. Amen. Tacka dig för dopets gåva. I dopet blev vi en gång för alla evigt sammanlänkade med dig och fick det yttersta och innersta tecknet på att Guds kärlek aldrig sviker oss. Hur vi än har det. Vi är ständigt burna i Guds famn och för det tackar vi dig nu. Vi ber om hjälp att leva i vårt dop. Tack för gemenskapen med dig. Tack för förlåtelsen, för andens gåva och för löftet om himlen. Vi ber om hjälp att ge dopets gåvor vidare. Att ge gemenskap till dem som behöver oss. Att ge förlåtelse när livet går fel. Att be för alla som har det svårt. Att komma med hopp till alla som har förlorat tron på livet och på dig, Gud. Hjälp oss komma ihåg att vi alla hör ihop med alla döpta i hela världen som en enda gemenskap. Amen. Kapitel 8 i Apostlagärningarna. Hovmannen frågade Filippos, säg mig, vem talar profeten om, sig själv eller någon annan? Filippos tog då till orda och med skriftstället som utgångspunkt förkunnade han budskapet om Jesus för honom. När de färdades vägen fram kom de till ett ställe med vatten och hovmannen sa, här finns vatten.
Är det något som hindrar att jag blir döpt? Han lät stanna vagnen och båda två, Filippos och hovmannen, steg ner i vattnet och Filippos döpte honom. När de hade stigit upp ur vattnet ryckte Herrens ande bort Filippos och hovmannen såg honom inte mer. Han fortsatte sin resa fylld av glädje. Hovmannen ställer frågan nyfiket och med öppna sinnen. Finns det något som hindrar att jag blir döpt? Filippos, lärjungen till Jesus, svarar genom att döpa honom. Ingenting hindrar dig. Men idag, i vårt land, i vår värld, finns det många saker som hindrar oss från att döpas. Covid-19. Rädslan att bli smittad av en farlig sjukdom. Vi ska ta smittorisken på allvar. Vi ska vara medvetna om att det är smittsamt, covid-19. Men jag tror att det finns en möjlighet att döpas även nu. Vi kan alltså bjuda in den närmaste familjen till dophögtiden. Vi kommer till kyrkan. Vi vet om att vi är symptomfria och det finns möjlighet att döpas. Tanken är ju att när vi döps får vi gemenskap med den uppståndne Kristus. Som med sitt liv, sin död och uppståndelse har visat att inte ens döden får det sista ordet. Många av oss väljer salmen "Tryggare kan ingen vara" där vi ska ha vårt dop. Och den salmen handlar om tryggheten hos Gud i både liv och i död. Åter till berättelsen om hovmannen som döptes. Jag tror att för hovmannen var detta en unik upplevelse i hans liv. Det här spontana mötet med lärjungen Filippos blev av och han kände: jag vill döpas. Jag vill bli en del av den gemenskap som dopet innebär. Själva berättelsen fortsätter med något väldigt intressant. Det står i texten att Filippos rycktes bort från platsen rent fysiskt. Kvar fanns bara hovmannen. Han var ensam på det mänskliga planet, men Gud var med honom. Och den här känslan av att Gud ger oss människor trygghet, även om vi ser och känner oss ensamma, är väldigt stark för oss. Det är dopets djupaste innebörd. Gud är med dig och mig i livets alla skeden. Och när den dagen kommer, när vi dör, då tar Gud hand om oss på ett särskilt sätt. Jag tror att oavsett om vi är döpta eller inte så visar Gud sin kärlek till oss människor. Dopet är en gåva att Gud är med oss. Det finns andra sätt att känna gemenskap med Gud. Det enklaste är kanske att öppna sina sinnen inför naturen. Uppleva Guds skönhet och närvaro när vi ser blommorna, träden, vattnet här intill. Allt detta vittnar om att livet är gott och fantastiskt och att Gud vill något med vårt eget liv. Den här berättelsen som vi har läst och hört idag, det är en speciell berättelse om två människor som möts.
Men livet fortsätter för de båda på olika håll. Och vi som lever idag, vi kanske känner oro inför det som väntar. Vi kanske känner hopp och glädje. Men vårt liv fortsätter oavsett vad som händer i livet. Och oavsett vad som händer får vi känna att Gud är med oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Fader.